Lycka till, älskling. Tack. Klarar det här. Ja, det gör jag fan. Ja, och är det så att du inte klarar det, vad fan, så det är inte så många som inte gör det. Då är det bara att ta det. Det handlar bara om att man har pluggat på rätt grejer. Det är lätt att glömma, så att... Mm. Då kör vi, bokar vi ett nytt med en gång. Ja, exakt. Mm. Jag failade första gången med typ så här två frågor. Jag hade 50 poäng. Och man behöver 52. Så att förhoppningsvis klarar jag det här nu. Nej, jag skojar, men jag är glad! Fan vad härligt! Ja! Fan vad härligt alltså! Åh! Sa ju det! Det här kändes fan bättre nu när jag failar första gången och klarar andra, för då får du så här mer av en känsla liksom. Åh, gud! Tack! Åh, fan vad härligt! Nu kan du köra bil. Fan vad kul, grattis gubbe! Jävligt skönt, jag kan inte sitta still just nu. Ja! Alltså, fan vad härligt! Hallå? Hallå? Hej. Säg att han klarar det. Du får prata med honom själv. Hallå? Du klarar inte det. Nej. Du skämtar. Jag skojar bara, jag klarar det! Ja! Förlåt, du skriker så högt mitt i ditt. Ja, älskar, vad roligt!